Tjena allihopa, välkomna. Och idag så kör vi med sliden. Jag börjar på det inbrutna garaget. Det här är garaget som blev inbrutet, alltså mitt garage. Jag börjar på det stället idag. Ja, yes. Det brutna garaget som folk försökte göra inbrott och var helt jävla pajasar på. Ja, men det här är sliden. Yes. Tänkte att det var, skulle vara kul för er. Och sen så... Jag kan börja med startare. Så. Så ja. Och sen så tänkte jag även säga... Oh, nice, nice. Nice. Sitta på den. Så ja. Fy fan. Let's do this, boys. Ursäkta, det är snabbt. Jävlar. Nej, men jag tänkte även säga att jag kommer nog hosta ett event snart i Stockholm. Så folk som vill så får komma på det. Det är ett mopp-event. Tänkte att vi kör runt hela dagen. Skulle vara kul. Nej, men det... jag har bara tråkigt på dagen och tänkte göra något sånt. Men om ni vill så får ni gärna komma. Det kommer vara i Stockholm, som sagt, som jag sa nyss. Alltså när jag har motorvloggar, jag är så jävla nervös, det är det, jag är så jävla nervös. Fy fan. Nej, men när jag motorvloggar så blir jag så jävla nervös, så det finns inte liksom. Men vi kan börja köra nu. Ja, här var mitt garage, alltså det är så jävla synd. Horunga som gjorde det här, riktiga horungar. Kan suga min kuk alltså. Ja. Jag ska försöka köra lite sakta så jag inte... Kör jag snabbt så blir det så att ni inte hör mig. Men ni hör ju mig nu, tror jag i alla fall, hoppas jag. Men jag tänkte dra och åka tanka först och sen så får vi se helt enkelt. Men vi drar. Ja. Vi drar på fasen. Oj, min jävla... Oj, fuck. Mina krossglasögon blev så jävligt inga, så jag måste justera det först. Ja. Fy fan. Så, kuk alltså. Mina krossglasögon blev så jävla inga så det gick inte att se ett skit. Så jag fixar det. Så ja. Lite bättre nu. Jajamän. Det går att åka så här, så fan. Nice, nice. Och höger. Jajamän. Fy fan. Okej, vän, jag fick någon bakom mig där. Fuck it! Fuck riding stick, let's fucking do this. Ja, det vete fan, men ja. Kör lite sakta här då. Vänster för fan. Alltså jag hoppas det är inga snutar som bara kommer. För alltså, med den här moppen kan jag fan inte stanna för en jävla snut. Det går ju inte, det är helt orimligt. Lite bakhjul. Nice. Ja, men fy fan. Lite bakhjul är alltid nice, för fan. Ja. Kom igen då, jag vill fan köra. Den har ganska dålig tomgång också, alltså den dör så här när jag släpper gasen ganska länge. Så jag måste hålla lite gas åtminstone typ. Ja, där var en snubbe. Lite wheelie practice här för fasen. Och jävlar, mina glasögon imma. Fan. Alltså. Damn. Fy fan. Okej, chilla. Okej, men ta det lugnt den jävla gubbjävel. Ja. Så ja, för fasen. Nej. Boy.
Let's do this. Jag vet inte fan varför jag skriker så jävla mycket. Men det är ju nog för att ni inte hör mig. För fasen. Jag ska tanka. Det här är andra gången jag tankar faktiskt med den här moppen. Och det här är ju någon blanda i tankgrej. Så det här är ju fan seriösa. Seriösa grejer. Men vi... Ja, men vad fan. Vi försöker låsa den så. Så den inte kommer iväg någonstans. Och lämnar den så. Okej. Okay. Ja, men... fy fan. Jag får väl återkomma. Snart då, kärlek. Så, yes. Peace. 2000 years later. Ey shit, snuten. Shit, snuten. Vad fan gör man? Shit, snuten. Okej, okay, ha det lugnt här. Fuck the police, bitch. Jag tankar precis lite. Hey fuck, snuten! Snuten, ey! Hey, vänder dem, eller vadå? Alltså... Hey, fuck! Ta det lugnt här, vad fan? Varför går din jävla ångest igång? För fan? Okej, vi drar hit. Fuck. Ni fattar inte, grejen är så här, snuten var nyss bakom mig. Alltså, eller vad fan? Jag hoppas jag fick det här på kamera, alltså fy fan. Men, shit, ey. Alltså, grejen är så här, den är supertrimmad. Så jag har ingen lust att bli av med kortet. Så jag skulle fortsätta köra ifrån. Det är det som är grejen, men min ångest är så jävla stark, alltså. Fan. Hoppas jag fick det här på kamera nu, alltså. För... Alltså, jag fick värsta ångesten. Jag tror inte ni fattar vilken ångest jag fick där. Okej. Okay. Vet du vad? Det här blir ingen wheelie practice. Det här blir istället en vlogg. För jag... nej, men det börjar bli mörkt och det kommer inte bli så bra. Tänker att... jag kör runt Märsta typ. Så blir det bra. Fy fan. Ey, det där var läskigt. Alltså... Ey, ni fattar inte paniken jag får, alltså. Hoppas inte de bara hinner tanka klart nu eller någonting. Och bara dyker upp här. Fuck me, alltså. Alltså, hoppas ni såg det där. Jag är inte säker på om jag fick det här på kamera. Men direkt när jag var klar att tanka så startade direkt moppen och bara drog därifrån. Jag hoppas ni såg det där, för jag fick verkligen panik. Okej. Okay. Ifall ser en snus så kommer jag skita på mig nu, alltså. Jag lovar, alltså, fy fan. Att köra så här paranoid, det är inte fucking roligt, alltså. Jag måste chilla. Åk ifrån den här... Alltså fy fan vad jag är paranoid. Ni fattar inte, alltså. Ni fattar verkligen inte hur jag är paranoid. För snuten. Ah, fy fan. Okej. Okay. Alltså jag kollar alltid bakom mig om det är någon sån här snut eller så. För alla... Alltså grejen är så att det finns även civilare. Så därför kollar jag så här bak. Alltså det kan... Alltså oftast när det är en Volvo-bil så saktar jag faktiskt ner. Bara för att, ja, det är en Volvo. Det är oftast det civilerna åker i, tror jag i alla fall. Har jag sett i alla fall på bild, så ja. Jag får fan ta det lugnt här, alltså. Jag får verkligen ta det lugnt. Alltså jag är så fucking paranoid så ni fattar inte. Alltså snut. Alltså jag kan fan inte göra en vlogg. Okej. Okej, så det som hände nyss var att en snut åkte in i bensinstationen direkt när jag hade slutat tanka. Okej, fast and furious, bitch. Yeah, I just wanna... I just myself.
from start, you my bunny, I'm your clock. From now to eternity, I give you all my heart. We are meant to be, it's clear to see. My love is bigger than I thought. I got everything I want when I... Jävla, jävla, slirade jag där. Det kändes som det, fan. Jag tror att jag måste byta munstycken dock, alltså, för tydligen så fick den för lite bensin. Så jag tror att jag måste byta munstycken så går den perfa. Okej. I need to stop. I've been doing too much. I've been running too fast. I've been testing my luck. I've been living cloud nine. I've been at it all night. I've been feeling so loved. I've been waking up lit. I've been making up shit. I've been spilling my guts. I've been feeling so blessed, but stressed all day. So what? I've been loving bad guys, I've been seeking some thrills. I've been wanting